Kasta vatten. Kasta vatten? Kasta vatten. Vad vill du av mig? Vad är det du säger? Ska jag kasta det här vattnet? Nu ska jag vara lite så här clever i det då. Okay. Jag aldrig är i vanliga fall. Okay. Det kanske jag är. Vet inte. Nej, vi vet inte. Räknas det som kasta vatten? Kasta vatten kan ju betyda kissa. Det kan det betyda. Kommer du att gå för det? Jag har dock en framåtkiss. Stråle kommer jag inte visa i tv, men jag kan ju stå och kissa. Men du kommer säga det. Jag kommer inte visa det. Du får bara få bilden själv av mig. Tack. Kissandes. Många hade ju valt att kanske inte ens säga det, men... Jag tror för att jag kan kasta längre vanligt. Det tror jag med. Rekord! Rekord! Den studsade rätt bra. För guld, Marco Lehtosalo. Ah! Finito, klar. I'm happy. Bra jobbat! Nu gäller det, Henke. Nu. Det här kommer vara ditt sista försök, jag är rädd. Om någonting skulle kunna kastas i all OL, alltså om den aldrig skulle landa, då är det ju en... Det har varit kul att se. Klara? Färdiga? Ja, nu kom det lite längre. Nu är vi här. Där är det stängt. Oj, förlåt. Jag menar inte att pricka dig. Jag ser det. Det är vatten. Jag ser det, ja. Vad skulle man göra där på något smart sätt, eller? Hur menar du när jag kastar? Jag kastar du så, eller? Ja, jag kommer kasta allt vad jag har så här. Ja. Ja. Är du med? Ja. Oj, oj. Den har inte landat än. Nej. Ser ut att bli ganska långt. Ska jag stega upp? Du får göra det som du vill. Jag stod i alla fall här. Precis här. Där stod jag. Bra jobbat. 722, 723, 724, 725, 726, 728, 729.